Okej okay, vänta, chilla. Popis. Han är poppis av två tjejer. Ja, men så när han sakta, sitter, ja, men fast också när han sitter och bara ”Alla tjejer vill sova med mig” Mamma, nej, två tjejer! När han gråter är det i ja. Är det det du menar? Han börjar ju gråta. Ja. Han tycker att det är så jobbigt. Men, det, alltså man bara, det här. Jag att du och Nicole har någon sån här, har ni snackat om att ha en sån här i, i, i grepptagande mening? Nej, utan vi bara säger någonting, alltså vi bara säger det vi tänker på Det är ganska alltså bra faktiskt. <laughs> Hej och välkomna till It's Slip Reality, en vecka till med oss Nu är reality verkligen igång. Vi har The Challenge, vi har PH, Bachelor har börjat det är liksom... Ja just det, Bachelor, en, varav en av dem redan har barn och är gift med en annan kvinna som inte, inte gift, så, men han, han har ju barn och en relation med Ja gud vad är spännande det ska det bli att se <laughs> Men alltså, de måste, verkligen, alltså de, de måste verkligen titta på det här och känna bara 'fan vilket fiasko' Ja Alltså de måste verkligen förstå att hela deras, alltså de måste verkligen tänka på att vi har verkligen bara det finns ingen seriositet bakom det här programmet, alltså att folk ska bli kära och bli ihop, utan det är verkligen bara folk som träffar varandra. Ja, men det är, alltså dejta. Vi, vi är här bara för liksom det meningslösa dramat, som jag ändå fattig, inte kommer leda någon vart Exakt, jag fattar inte ens varför folk blir sura. Alltså, hur, alltså folk har ju sett det, hur kan man ens bli sur av att vara med i det här programmet? Alltså typ en tjej, om man, om man typ, den att de vill... inte gillar han eller han Men det är ju på grund av att de vill ha TV-tiden ju såklart ha TV ja, det ha TV-tiden Så att de kan få sina följare Och börja ah, göra samarbeten och vara med i det challenge Så sant! Det är verkligen det Ja, de om... vet ju vad de ger sig de vet ju att det här är inte mannen i mitt liv Nej. Men, Som de säger att de är ute efter Så vad är det då? Alltså vad är programmet? Kändis... Snygga personer som ska gråta och skrika över, över att egentligen få vara med i tv, för de gråter ju inte ja. över varandra, men... alltså över kärleken är nej, nej, nej. inte nej, men det Så varenda tår är för att de inte får vara med i tv, att de är rädda att de ska åka ut och inte få vara med i tv längre Ja, Jag tror också det. Och för att de också är utsatta för en hemsk miljö som ja. är där på plats, vilket är att låsa in dem i ett hus och de får inte göra någonting. Och någonstans handlar det ändå om att bli vald eller inte vald. Ja. Och bara den känslan är ju jobbig oavsett om det är av någon man tycker om eller inte. Ja, de vill ju ändå ha bekräftelsen. Av lite här... en random person som ja. de aldrig kommer bli tillsammans med ändå. Ja. <laughs> ja, nej det är fan i mig, uh, det är nästa, alltså jag måste, vi måste ju se Bachelor Buff, men det, vi kommer ju se det för att peka på hur dumma folk är ja, alltså, alltså inte bara, eller hur sköna folk är Men, det, alltså, vi nej, kommer men problemet aldrig... är väl inte egentligen själva Programmet? Problemet är att det här spelades in för typ nästan två år sedan. Mm. Och sen ska de göra det här som att det här är relevant idag. Medan man bara... Varför tar, varför tar det så lång tid då? För de har ju pushat, du vet om TV4 har ju haft mycket problem. Jaha, okej okay, så det är det som har... Ja, så de har ju pushat på releasen Alla så pass... program. Ja, ah. och speciellt det här programmet. Mm. Så att det är ju därför det här är så irrelevant. Ja, det och egentligen irrelevant. borde de nästan ha slopat, tycker ja, jag, hela ja. säsongen bara... Och alltså för att jag kan inte tänka mig att det är någonting som är så sjukt som händer den här säsongen som är värd att sända den. Och att vi ska låtsas att hälften av programmet är helt meningslöst och Rasmus ska ja, men, inte hittar någon fucking kärlek. Nej men det, alltså det, det skiter jag i. Jag, nu, nu ska jag vara ärlig, nu vill jag se när tjejerna är dumma mot varandra och när folk är korkade mot varandra Det är ju ja. det, det, det som blir över ja. När i ett sånt här program Jag får inte mycket kärlek heller Nej för att det blir ju ändå ingenting nej. Så sitter vi här och säger det och så kanske den andra killen blir asgift och jätteglad och så Men ja, nu var jag, jag Sonja ju Sonja, gjorde slut med den här killen ja. Det tog ju väldigt Ja, Men det, det är snabbt. väl bara två par? Det är han, den här säsongen vi inte tittade på, de har ju faktiskt barn, mm. kul för dem Eh, ni som vet, ni vet vad jag menar. Och det andra paret som eh, avslutade resan tidigt, resan, för att som jag var ja, just det. Ja. De, Men var de, var ju, de passade ju inte in i Bachelor-mallen egentligen. Nej de kände ju varandra sen innan Ja men och de var ju såhär, vi vill verkligen det här, och det är ju inte alls bra för programmet Alltså ja. om alla hade gjort som de hade fått en, halv säs en tredjedel säsong hela tiden Men de är också barn Ja, nej, men, det... Så att, men det Men det, men det, såhär deras, jag förstår såhär, ja absolut, men det, det gills inte nej. För de gjorde inte hela programmet nej, så de, de, Jag köper att det var på äkta, mm. att det var äkta, men eftersom att de, de inte fullgjorde programmet så gills inte det Nej jag för håller att med de kan inte, Alltså produktionen hade ju aldrig tillåtit att alla gör så, ja, men för, för att... hade det hade ju inte blivit något program om ja, man avslutade att... hälften in för att man är kär i någon Det är fullkomligt, alltså jag förstår det, och mm. jag tror på det, men det, det hade aldrig funkat Nej absolut inte, för att själva grejen med att du ska ju bli kär i någon men fortsätta bli kär i någon annan också, mm. kan du sluta? Jag ångrar att jag köpte det där linnet till dig. Varför då? För du sitter nu och spänner dig och lyssnar inte på vad det är jag säger. Kör. <laughs> du kan inte sitta och bara spänna dig. Vi får väl se. <laughs> Kör här. Nej men, um, ja nej. Så men ja, vi får väl se vad det här ska bli. Ja, vi är, vi och så kommer... hörde du också att um, de spelar in nu en ny Jaha. Och han, rats. han, han, Bachelor, Jaha. bachelor, säsong mm -hmm. Och han som var med nu i Sonjas uh, säsong, han som vi gillade, hette han Angelo? Nej. nej, vad hette han? Uh, nej, det är en annan kille, han, han ska bli en bachelor. Ja, då han hoppade av i sista sekunden. Ja, jag såg det! Så de fick byta in en annan, han Kristoffer, blonda killen, ah. fick hoppa in istället. Ah. Förlåt, men hur många Kristoffer har inte vi haft som, het, som är bachelors? Ja, nej, det är typ alltså tröm. det är fruktansvärt många! Ja Simon och typ Christian, ja. det är de vi har Ja, och Men i alla fall, mm. challenge, eh, det är fortfarande ett jävligt jävligt bra program! Ja, eh, det, är det är så det. jävla bra, eh, och jag älskar ju Alex Han är så jävla rolig, han är en stjärna Jag älskar också Alex, jag är så så, spoiler alert, Så så ledsen att han åkte ut Ja Äh, ja. vi kör igång från kronologisk ordning, för jag har massa ja. saker säga. Nej men det första som händer är ju att Anthony börjar ju såklart be om ursäkt till... Äh, be om ö, Till <laughs> Jennifer. Tyckte jag var bra. Jag men jag fattar var inte varför han inte be ber om ursäkt till Joanna för? Han var ju också lite hård mot henne. Ja, verkligen. Men det är men. också, jag tycker det är kul för han är såhär, jag ber om ursäkt för hur jag var men du måste ju förstå, det är på grund av Elin. Man bara... Han försöker okay, göra någon romantisk men, martyr av det där. Ja, och jag bara, nej men ta bara ansvar så här. Jag, han började bra med att säga så här, jag blev för personlig i spelet. Sen skulle han ändå ge det som en, jag tycker inte en ursäkt är en ursäkt när du ändå sen landar i, men det är på grund av det här, det här, det här. Man bara, nej men det, vi, jag ba, alltså så här, om hon vill veta varför, då kommer hon fråga varför. Men just nu när du ska bara be om ursäkt, säg bara, jag ber om ursäkt. Nej men jag håller nog med, jag tycker alltid att man kan förklara omständigheter eftersom att ofta så är man gör ju inte saker bara för att. Såklart, men om du börjar med att be om ursäkt och säga ”jag ber om ursäkt, jag blev för personlig och jag tog åt mig för mycket, jag ska sluta med det”. Där! Mm -hmm. Sätter vi stopp, och så säger hon ”ja jag förstår för att Elin...” så här, Då kan man förklara sig. Ja, då kan man ha liksom, en diskussion kring det. Men du kan inte säga ”jag ber om ursäkt, för personen, men det är på grund av Elin och Elin är...” Man Elin är inte här! Hon Skyllade är inte död på Elin eller? Ja, jag tyckte att han gjorde det. Jag tror att det han menade var väl att han, det är på grund av henne som han blir arg, för att han är kär och tillsammans med henne. Var det, det han menade? Det var inte jo, att han skyllde nej. på henne? Nej men jag tycker ändå det tar bort liksom lite av ansvaret över sig själv, och bara så här. okej, okay, men då istället säger på grund av att jag inte kan hålla mina känslor i styr. Mm. Det är att ta ansvar för sina egna känslor ja. då. Men, ja, ja, men jag tyckte det var ändå bra att han gjorde det. Eh, ja vis... det var det. Men sen så fortsätter han ändå liksom lite på sitt gamla spår. Ja men alltså jag tycker att han, jag tycker på det sättet att han, han spelar ju hårt, han är ju en tävlingsmänniska. Mm. Jag menar, jag tycker inte han gjorde något fel efter det. Nej, men jag tror bara att jag tycker så här, antingen be om ursäkt och eh, förändras, om du verkligen menar det nu ursäkt, att så här, gud nu har jag varit för personlig, jag vill inte vara den här som är ute efter hämnd, och sen så är det så här, så ska han säga så här, nu Jennifer det ute efter hämnd, nu är det, det det, och så ska han ändå gå in i samma gamla vanliga mönster. Mm. Han är nog en hämnare. Ja, men så här, stå då för det. Säg såhär, nej men jag är så här mm. och, och sen ja, fortsätt vara så. Han inser väl hur det här kommer se ut. Ja, och det är därför det, det inte känns genuint. Så. Nej, nej han är, jag tror han är en hämnare. Ja, stå för det. Mm. Men det bästa av allt, och det är en av också de finaste stunderna den här säsongen, är när Sandra vinner. Nej, Antingen hon blir så glad. <laughs> Alltså ja. förra gången hon vann var hon också svinglad. Ja. Och Alltså den här gången när hon vann frågesport. Hon är så jävla glad man ser också när hon när hon vill att hon ska säga svaret på frågan. Ja. Så är hon så jävla exalterad. var ja. 200. Och så bara säg, säg, säg bara säg. 230. Mm. Ja. Och alltså är, och sen också när Matilda vinner blev hon ju exakt lika lycklig. När Matilda och Robin vinner däcktävlingen, då blir hon ju också exakt såhär lika eller Ja just det, för de vill rädda dem ändå ja. Alltså jag tyckte det var, jag skrattade högt hemma när jag såg hennes vinnar... Får jag dra i spaken, får jag dra i spaken! Det är lite, lite, lite såhär annorlunda, unikt beteende på något ja, vis Jag tycker det var jävligt är jävligt kul att hon fick dra ut bakom jag, jag tycker det är kul att, för hon är liksom nästan som ett barn ja, hon när hon blir så där glad, och det är det som sprider sig, man ja. blir lika glad, man bara ah, ja. Cool ja verkligen, de var ju duktiga också De var jätteduktiga, och det var ju, jag vet inte om det var tillåtet egentligen att Nej jag fattar ingenting, alla måste ju ha sett att Jens svarat på frågorna. För jag menar, när Jennifer får frågan om eh, Viktors efternamn, då kan ju han också liksom säga så här Bergström eller vad han nu heter. Svårt kanske att läsa på läpparna på det avståndet, men att se liksom att man gör så, för det var ju det enda han gjorde. Jo ja, men det var ju, fast han, han gjorde ju liksom. också första när han fixade, hur många sidor har en kuv Då gjorde han så här, Sex. Ja jag fattar, in ja, jag fattar <laughs> ingenting. Ja, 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 alltså, för det måste ju vara att alla andra måste ha sett att han gjorde det. Ja, ja. Och då borde ju folk ha Kanske alla andra också gjorde det, men bara att killarna inte visste heller svaren. Nej, De kunde inte hjälpa sin Nej. partner. Nej. Men jag tyckte det var en rolig twist på tävlingar, mm. att ha liksom en frågesport. En frågesport ja. För ja, ska... då insåg man att de var ju enkla inte frågor. smartare än PH-deltagare Nej, <laughs> Nej det, det ska man de var fan inte smartare än PH-deltagare alltså. <laughs> Det... det... Det är, så, det är de där människorna som sitter och klagar på Paradise Hotel Det Alltså det, det är snittet av människor Ja ja, för de är såhär vi med Farmen och Robinson, vi ja. är så mycket, så det är här, så mycket mindre vi dumma Vi kan mer saker, ja, man bara, okay, Men får se fan den. kan inte Bobba ha med? Alltså det tillhör bildning. Ja, det är det uh. Men hon blev väldigt ledsen över det också Ja, det förstår det ska hon vara Det ska hon bli också <laughs> Men jag, jag förstår ju att Elvira blir ledsen för att jag tror också så att det kommer ikapp henne, allt som Viktor har sagt till henne mm. förra tävlingar Ja, och Alex stör sig så mycket på Elvira Väldigt hon, mycket Hon på något vis, Han tycker ju, jag blir nästan förvånad av hur mycket han stör sig på henne Ja men för jag tycker han är ju också en sån sprudlande jo. Eh, sån här kille som också gör mycket på skoj mm. Så varför kan inte hon få vara det? Nej, han tycker typ att hon är jobbig Ja. Det var ju samma sak som inför den där däcktävlingen när han bara satt så såhär, hur är det med.. Alltså, han så här, hur är det med, vad uh, sa uthålligheten? Och så börjar hon bara, men vi kommer föra er i en annan tävling Då blir han typ sur, mm. och jag fattar, jag tror inte riktigt.. Det är där jag undrar så här: ser han någonting annat än vad jag ser? För jag tror inte hon menade det som något så här mot han Nej, exakt. Jag tror att, alltså så här, och säkert svarade hon på såhär, nej men är sådär, men det här är jag väldigt bra på, ja, eh, bildäcken var jag ja, bra vi, på. Ja, exakt. för er? Och så ja. han, han var typ sur då. Men, och det uh, känns det som att han har byggt upp någonting ja. innan, och också att han var sur för hans arm Ja han är sur ont. för att han har ont. Ja. Och jag tror, han kanske kände på sig att så här, det här kommer inte gå min väg längre. Nej. Nej nej, och han, eh, jag tror han bara var sur på henne, jag tror inte han gillade henne, eh, och det är förvånad. jag förstår inte riktigt varför Nej jag förstår inte heller, för att jag tycker ju, hon, hon verkar bara vara en tjej Ja alltså, jag förstår ju om folk tycker att hon är liksom inte så bra på tävlingar men hon, hon är ändå skön liksom. Ja, hon är ju snäll och verkar vilja mm. ändå ha kul Jag menar Alex har väl inte presterat så jävla, alltså om man jämför liksom med andra killar har väl inte han varit bäst heller? Nej, nej nej, nej. Så att, eh, men, men jag tror att det var mycket där som, eh, som vägde in i jag varför han var sådär arg Jo verkligen mm. Men i alla fall så blev ju då eh, Joanna och Anthony valda till duellen Ja och tydligen är ju Joanna och Antoni blir ju valda till du som duellpar och mm. tydligen är ju det här enligt Antonys plan. Ja. För att han vill inte längre stå i par med Joanna. Nej. Och han känner att han kan ta vem som helst. Egentligen inte så dumt. Och väldigt skönt för Sandra och Jens, för då blir ju inte ovän heller med någon ifall folk vill tävla. Nej, exakt. Jag vet inte om Joanna var med på hans plan. Jag tror inte hon har någonting emot det, för hon är ändå rätt så... Alltså hon visste ju då att hon kunde typ få sin väg genom att rösta på antingen då Mathilde eller Elvira, och då mm. hon högst troligt skulle ta dem ändå. Mm. Tror jag. Sen får hon jag jag tror hon... Jennifer. Det var en plott twist. Men jag tror inte hon alls visste, jag tror inte han, det känns inte som att Anthony hade clearat det med Joanna. Jag tror att han, det känns inte alls som det. Nej det tror inte jag heller. Det var verkligen en grej som de glömde besvara till oss, alltså Nej. vi som tittar För vi vet inte om hon visste det eller inte. Nej faktiskt, men, och det blir ju lite tjafs där när de ska rösta för att Sandra hade ju gått och sagt till Jennifer och Joanna att såhär, ja men det är klart att jag och Matilda kommer rösta på Elvira för att ja. Matilda och Elvira har liksom en beef och la la la. Och verkligen får det låta som att det är solklart. Ja och så ändrar de sig. Det var jag, var, jag var faktiskt chockad över det Ja, det chockade mig lite för att Jens har väl varit ganska så här, Ja men jag tror att det är dags att, folk börjar väl tänka att här, det bara drar mot slutet, nu väljer man att liksom vara lite mer falsk för att vinna mm. Och man tycker att, han tycker väl att det är rättfärdigare. Ja men och det och alltså så här, det är klart att de hade fått rösta på Jennifer. Men det jag förstod egentligen inte, förstod jag inte Sandras anledning att vara så överdrivet tydlig med att de skulle rösta på Elvira. För hon mm. kunde också ha sagt Liksom såhär, ja nej alltså jag kommer, ja, jag vet faktiskt inte vem jag ska rösta på, Elvira eller Jennifer, jag vet inte vad Matilda heller kommer rösta ja, på Ja men då vet du, då blir ju det här tjafset, in, då blir ju det här psykiska innan allt att säga ja ah, du kan ju inte rösta på mig, då var hon väl, hon blev ju rädd för att bli övertalad Alltså det är av samma ja, ja. anledning som vi inte sa till folk vad man skulle göra i PO för man visste att om man sa det, då skulle i vissa lägen så skulle ju någon annan gå och hjärntvätta den Jo men problemet, fast, fast, fast vi sa ju också ibland inte saker för att, om denna, för den personen hade då ett val att göra någonting annat emot den. Mm. Här fanns det inte så mycket till val, för det är så få par kvar och Ja men Jennifer är... kanske hade suttit och tjatat på henne då, tills hon bara okej okay, men jag lägger mig på Elvira och så vågar hon inte Alltså då blir det som att hon kommittar för mycket till Jennifer. Ja. Nej eh, jag vet inte, men jag kan bara tänka mig att det är därför, för att det finns ju ingen anledning att att egentligen mörka den rösten på något vis Nej, om inte hon ville liksom göra en så här, nu ska jag göra en blindside Ja, sen fattar inte jag varför Alex inte röstar på Viktor, varför han röstar på sig själv? Det är, det är i princip men jag att han tror vill att, att, Men jag tror att han, han visste att det inte hade spelat någon roll, för även om han hade röstat på Viktor mm. så hade ju Robin och Jens ändå röstat på Alex Så det hade, jag tror inte det hade spelat någon roll, och då tror jag att han vill liksom vara så här: nu är jag lika Broderlig som du var mot mig Ja, med. ja han vill, men alltså jag, jag fattar inte varför de andra killarna inte röstar på Victor alltså. jag, Men jag tror för att de, de, är för så för de samarbetar med Anthony Det är ju Anthony röstade ju på Victor Nej, Anthony, jaha? Anthony var ju, han ja, king, han sa ju att han vill inte köra på en skadad person så han röstade på Victor Just Det Det var inte Victor beredd på eller såg man ju Nej. Där skulle jag lätt ha ändrat mig och bara röstat på Viktor Alltså mm. om jag var de andra, för alltså Viktor är bäst Jo, han är alltså... ju ja, I den där tävlingen hade han ju... kan man vinna mot Viktor i den där tävlingen? Det går inte Det går inte! Nej Alltså de har, de har fan inte tänkt igenom det här Nej det Alltså jag, har... jag var faktiskt upprörd när jag såg duellen Alltså jag kan säga att det finns ingen där som hade släpat ut Viktor Nej Alltså Absolut det, är inte. Omöjligt. det är omöjligt! Nej, så där stor som han är, det går inte. Nej, ju. Det, alltså de måste fan göra om challenge och tänka viktklass ja, i framtiden. De kan inte, alltså jag hade, jag hade gett upp, jag hade, ja. jag hade inte ens försökt. Nej Alltså det är som att jag ska Nej, släppa jag. 100 kilo och Viktor ska släppa 50 kilo. Ja. Alltså, <laughs> Nej, jag hade också, jag, vad hade är ju, det här? jag hade ju bara känt att jag kommer bara skada Nej, mig. Ja exakt, ja, men Nej, tack. Det, det är bara det som är risken, mm. Du kommer all, alltså, Fan jag fattar inte vad de håller på med Nej, Alexander och Anthony-matchen var ju inte så spännande just för att det också var Jo den var skitspännande, för där tyckte jag Alex hade fördel, lite jo, fördel men han var också skadad, alltså man han visste någonstans att så här... Det och Anthony här... är också stark alltså, ja. för, i sin kropp, men, men däremot tror jag att en frisk Alex För att han väger nog mer, och återigen, vikt gör ju mycket Sen, sen så förstår jag att det är lite strategi också i hur man, hur man så här, placera sin vikt och sådär mm. men, men alltså när det skiljer för mycket, återigen när det handlar om vikt, när det, när det skiljer för mm. mycket Men fan vad sjukt att hon spydde, vad hette det? Jennifer. Nej ja. men den matchen var ju, alltså demo, den demo. duellen var ju gastkramande, den var ju helt otrolig 30 minuter otrolig. Låg, de, låg de där Jag fattar inte Uff. hur de pallade, alltså Nej. Joanna gick ju ut med flaggan i topp, alltså hon kämpade ju för livet jag hade velat veta, de sa ju såhär, vi har flyttat flaggan exakt lika långt, fast visst vet de att de måste räkna ut vinkeln i cirkeln, och utifrån den positionen där de ligger De kan ju inte bara flytta in den en meter, Nej. för att beroende på var de, den andra är, så är det en otrolig fördel, jag tror Jennifer fick den lite närmare Jag tror inte det, för jag tror Jennifer var redan lite närmare från jo, hon var lite ryckande men... hon gjorde, alltså sen innan. Ja, jag vet, men... Ja, jag tror att de inte riktigt tänkte där. Någon fick i alla fall en fördel, sen kanske det var Johanna jag vet inte, men... Eller så fick att... ingen en fördel. Jo, för de måste räkna ut vinkeln var de befinner Nej, men sig. Men de kanske istället då vinklade bara just mot personen en meter till den personen där den är i rätt vinkel till, mot just den tänker att man, den. Bara, man tar där den där den är och så kollar ja. man var du är och så ja. ger man den en meter mot ja. dig Ja, jag är inget matematiskt snille men jag vet inte riktigt om det skulle anses vara fair, ja ah, skitsamma men Jennifer ja. vann ju också, ja. man fattar ju, hon är en jävla hon maskin hon drog ju sönder också sin ljumske Ja Det var ju... så jävla, alltså, det, det såg brutalt ja, det ut såg där Det såg inte kul ut Nej. Det, det här är spelet, eller det här programmet, går ju lite ut på såhär, vem skadar sig ja. minst? Ja, ja, alltså varenda, det är, duellerna är ju livsfarliga. Ja, och, och tävlingarna också egentligen. Ja. Ja verkligen. Ja nej men, och sen så vill jag också säga att jag tyckte att Matilda och Robin var ju maskiner i bildextävlingen. Ja, för att Matilda var ju inte av de få tjejerna som verkligen hon var fyra, fem däck mm. och sprang. Alltså så här, hon, jag tror hon har blivit underskattad som fan bara ja. för att hon är lite mindre inom citationstecken. Ja. Uh, men hon har presterat jättebra i tävlingar. Mm. Och Robin också. Ja så att, och de hade två extra bildäck. Ja, jag jag de, fattar inte alls hur de äh, kunde torska. Det är helt otroligt. Uh, och där såg man också hur otroligt Aless, Alex var på Elvira, han var så jävla trött efter den festen ja, alltså. Det kommer inte bli samma sak när han åker ut, han var jävligt rolig. Han var så jävla rolig. Alltså bara när eh, Viktor och Matilda ska gå och lägga sig, och de, man märker ju att de sitter och driver så mycket, de har en egen jargong som man fått komma in på. Ja det, är det, det, var, det var typ det, det roligaste sen den veckan. Det, det är ju det som, alltså det är ju det som jag tror också varför de har så mycket tv-tid, det är för att det är de är de enda som gör någonting och som säger något utanför. Uh -huh. Själva tävlingarna och allt, röstningen och allt som, som är liksom moment som uh -huh. måste finnas. Men när det gäller att leva där så känns det som att det är de, Victor och Alex. Det känns som att de har haft roligast, oh, de andra känns som att de har typ mest har legat och sovit och solat typ Ja, typ varit såhär, vad ska vi göra i nästa tävling? Ja, ja. Nej jag, jag, jag kommer sakna Alexander på ja, ett sätt Ja, jag kommer också sakna Alexander. Och mm. Johanna tyckte jag också har varit väldigt duktig, eh, faktiskt. Ja, gud, Synd ja. att eh, hon torskade men samtidigt, jag tror att det går liksom inte att vinna mot Jennifer Jag tror uh, hey. hon är ganska överlägset starkast av alla alltså, Nu ju, kanske det inte? Det känns ju sjukt om... Nej kanske nu när hon är skadad, men det haft. känns ju sjukt om Jennifer inte vinner hela ja. skiten För att, vem inte. skulle kunna slå? Om det är en sån där duell i slutet ja. Ja. Kul! Uh, nu har ju vi faktiskt några fler avsnitt att prata om. Fan du har inte mina anteckningar om PH. Nej. Just nej. De skickade inte över. Men i alla fall då. Uh, jag tyckte, vi tyckte ju, det är ju skogsveckan den här veckan. Skogsvecka. Ja, vad det nu innebär. Mm. Och så fick de göra de här olika ljuden och... Och Lisa kom in. Ah. Jo, jag skulle säga det här, det här minns jag. När Lisa kommer in, den nya tjejen, och hon fick ju bara träffa killarna, men hon fick ju inte prata med dem, utan de fick göra sina skogsljud och skogsdans mm. och lalala. Och då fick hon välja en kille att bli låst och immun med. Mm. Det tyckte jag var väldigt, väldigt, väldigt bra. Och jag hoppas att PH fortsätter med det här den här säsongen. Mm. För att ifall killar och tjejer börjar prata med varandra innan, då tror jag direkt som nydeltagare så blir det att du vill följa grupp Ben. Ja. Och hade alla sagt så här, nej men du ska inte sära på Diana och Diego för de bestämmer Diana bestämmer allt och ja. Amanda också, du vill inte ha dem på din dåliga sida Då hade, Nu råkade hon ju välja den personen som alla ändå ville ja. skulle bli vald Men det ger ändå en möjlighet i framtiden att hon skulle kunna ta någon annans partner och det skapar lite mer kaos mm. Jo men, men sådär tycker jag det alltid har varit i P.O. Folk är så med mesiga jo, men nu blev det ju inte så på grund av att de gjorde den här, så som de gjorde, alltså ah, så som ja, de ja, upp det ja, du menar så ja. Ja, Och jag hoppas att de fortsätter lägga upp det så ja. för alla nya deltagare, att hellre, typ, så här, här är ingen snack innan, Nej. För de, det är så lätt, gå på du är utseende. en mot alla Ja, gå på utseendet, säg ta den som du vill helst sova med Ja, eller vad du, du nu går efter. Ja. Men gå, exakt och sen får du träffa tjejerna och prata, prata med dem. Tjejerna. Ja, Precis. Med. Det, det är väldigt bra. Det tyckte jag var väldigt, väldigt bra. Jag också det var bra. Sen så gjorde de ju de här ljuden där de skulle, oh. <laughs> där tjejerna lite... skulle krypa till... Det var lite kul faktiskt. Det var lite kul, men man kände ju att det var väldigt utdraget. Jag tyckte de första, jag tyckte faktiskt tisdags och onsdags avsnittet, alltså fem och sex, var väldigt utdragna avsnitt av typ inte så mycket som hände egentligen Nej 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 det hände ingenting typ Det var, den här veckan tyckte inte jag var så spännande Ja och, och nu såg vi, nu var det en parceremoni i måndags Nej det blir ingen parceremoni, det blir bara Panoras ask Ja just det, vi, så att då ser man, hur, då kommer det nog bli så typ Det kommer en bra helt blandat, ett ja. parceremoni är måndag, tisdag eller onsdag mm, Exakt, eh, vilka var det som blev immun då? Eh, då blev ju Amanda och eh, Kasper Just det, Låsta för hon har det Kasper ja. ja. Eh, det. Det, var, det var lite roligt för att det där har verkligen att göra med, alltså det har inte med taktik att göra utan det har ju mer bara att såhär man ska gå till rätt, det, det, lite lite det är lite skills och kommunikation ja, inblandat i det Exakt, alltså måste... att Fimpen, jag tyckte faktiskt synd om Mattias att hans Han fick ju en bra djur, uggla, ja. som, han skulle, som han verkligen, man verkligen vet ett ljud på en uggla mm. Och så ska Fimpen komma dit och låta som en fucking kråka ja. Jag undrar varför lät han inte som typ en hund? För det är liksom så annorlunda Han var än... väl en kanin? Ja, men fall han ändå ska byta ljud för han inte vet hur en kanin låter hur fan låter en kanin? De kurrar Nej, du de, de stampar ju för övrigt ja, i backen med ja. foten Så där gör de Ja men det hade han kunnat göra ja, ja men jag tror inte man, må man måste, Nej, göra, man något måste göra ett läte ja, men då Fast hade det hade varit ju... helt omöjligt! Ja det hade varit, För man fick göra ett ljud, man fick inte prata det Nej det som exakt var... Nej, Men det hade då varit... jag hade jag ju hellre bytt till någonting som inte liknar någon annan Nej precis Och ja. hellre typ alltså hellre varit en fucking katt bara... Ja, bara för att urskilja ja. sig? Ja, det där var Än att Låta som en kråka ja. när man vet att det finns en uggla också mm. Ja, exakt <laughs> Och det fackade ju också för Mattias ja. och Shirin, Shirin blir ju så arg Ja, hon har bli arg nu, hon ja. märker att, men Victoria, hon, hon stör vi kan gå in, ja, vi ja. har ingen kronologisk ordning här Nej men man märker ju att hon, Victoria, hon <laughs> Hon tycker om alla, det är så kul i Pandoras när 'Jag tycker alla är snygga' yeah. när de börjar liksom ifrågasätta henne Hon bara 'Men jag tycker alla ser bra ut' uh -huh. Undra om hon... Jag tror ändå det finns lite strategi bakom det Alltså jag tror att hon är så, för hon, hon är så pass smart så hon vet att hon måste skärma folk för att kunna få en partner mm. eh, Och hon är ju liksom i, i, i farozonen mm. Men sen så tror jag att hon menar också vad hon säger, och jag tror det är därför det blir som att det går ihop Exakt, och jag tror att det, de det gynnar det. ju också henne så himla mycket, precis som hon, som hon säger i typ någon synk, hon bara ”Men jag har ju inga problem heller med att säga såhär, jag tycker du är snygg” ja. det, Hon har liksom ingen nej, stolthet är, nej, i det, nej. vilket de andra verkar ha, Du är det ja. så här, ”Men det får bita er i stjärten” Ja, det jag tycker hon är, alltså Victoria, hoppas fan inte hon åker ut alltså Nej jag hoppas jag verkligen inte tror inte hon gör inte det där. Jag tror inte heller det, alltså jag känner jag, jag, jag tror också hon är skyddad av produktionen för att hon är så fucking jävla bra Ja men jag tror ju att de, jag tror att de vill ha kvar henne Och eh, jag säger inte att saker och ting är riggat, jag har ingen aning, jag har bara gjort två sånger Men eh, jag kan säga så här att, jag tror hon kommer vara kvar Jag tror också fick hon är kvar Fick inte hon en megamakt nu? Jo. <laughs> fick hon det? Ja, hon fick ju makten men herre, att splitta och på ett par? Par. Och varför fick hon den? För att hon är på solo, för att hon inte har en partner Varför fick hon den? För att hon är fucking bäst varför fick hon den? För att hon är skyddad av produktionen och vi ska ha kvar henne för lite mer drama! Ja, alltså, alltså jag kan säga att det finns plats för improvisation i det där manuset Men eh, en annan <laughs> sak som jag tycker är jävligt kul, och det är väl egentligen det som man kan prata om, det som faktiskt var jävligt Det är ju triangeldramat mellan Lisa, Moa och Emil Jävla vad Emil är poppis alltså! okej, okay, vänta, chilla! Poppis. Han är poppis av två tjejer, ja, men de är helt så när han sitter Ja men fast också när han sitter och bara 'Alla tjejer vill sova med mig' Man nej, nej när han två gråter tjejer. är det i världen, ja. är det det de menar? Va? Han börjar ju gråta, ja. han tycker att det är så jobbigt Men det, alltså, man bara, det här, det här är... Är inte det är lite offputting? Men så otroligt offputting! Men tjejerna skiter i det! Men Christian, förklara för mig! Vänta. Vi be, vi, det är inte längre offputting att en man gråter, det är bra! Det är inte det som är off-putting. Det som är off-putting förklarar för mig hur första kvällen när Emil inte vet om han vill sova med Lisa eller Moa yep. Hur han går runt i deras sovrum i typ 30 minuter och bara ”Jag vet inte vad jag ska jag göra, jag vet inte vad jag ska göra” Jag vill bara jukka på saker eller något och han beter sig som mm. en 15 Sande! Ja! Det var ju faktiskt ganska roligt. <laughs> Jucka på saker, men bara, hur ska det hjälpa dig? Och, och Lisa sitter där och bara ja, ähm, ”Ja, men du får nog bestämma” och hon är väldigt så här tar hand om honom som att han vore en 15-årig kåtbock. Hur det går från det beteendet som är det mest off-putting-beteendet jag sett en kille någonsin göra, uh. till att de faktiskt ligger! Du, det för ska... det hoppet förstår är inte jävlar, jag! Ja, all cred han är omotståndlig. det spelar ingen roll vad han gör! Jag fattar inte det Nej alltså det hade aldrig gått för mig Nej alltså, nej, nej men han är han ser bra ut, han är lång, han har liksom skarpa snygga manliga drag Men när han sitter och bara 'jag vet inte, jag gör en pipupplysare, jag vill bara inte att ska' alltså, Nej tack. De andra tjejerna smälte, Moa vill bara ha en mer, Lisa ville bara ha en mer. Ja, det är kanske du som är konstig? Du, du... Okej, okay. <här> yes, jag tror alla skojar. som tittade på det där inte förstod hur det gick från den stämningen, det var det stelaste jag har sett i hela mitt liv. Ja, när han... mm. gå runt där och bara typ vill ha mm. Lisas approval till att ja. gå och sova med Moa. Man vill inte göra någon dum liksom. Nej, men vad har vi sagt om people pleasers? People pleasers ain't pleasing nobody Nej, kanske Lisa pleasade den. vet vi inte, men ja det såg ut som det Men i alla fall, dagen efter, det är roligaste är sen, för då är det så här: och det blir så jävla cringe Alltså det är så mycket cringe, det är framförallt cringe när, när Lisa för man märker jag försöker att vi ska gå till botten eller Lisa vi inte gå gillar till botten. ju Emil lite mer, för att han jag också tror... berättar, han, han ligger ju sen och säger, liksom, han säger ju olika saker till olika tjejer Ja Alltså han säger jag, ju det tjejerna vill höra Men jag tror att Lisa också, hon är ju ny i gruppen, och jag tror att det blir lite grann så att hon, jag tror att både hon kanske gillar Emil, men jag tror också hon vill vara kvar i tävlingen mm. eh, och jag tror att det är jobbigt att komma in som ny, det är alltid lite jobbigt att komma in som ny, för man känner att man har inte, man har liksom inte gruppen med sig, vet, det är så grej, så när någon, jag tror att det är typ någon som frågar Bara Vem tror ni Emil vill ligga med ikväll? och så ja. säger alla bara Moa! Mm. Alltså det, sånt där kan ta lite på en, mm. bara för att man känner sig bort, man känner bort prioriterad. Ja. Men det fula sen ändå är ju när de sitter och han bara, nu får ni fan båda sova här! Oh, jo. Att här, och de, sen klipp till att han sitter med Moa själv ja. Och sen så när Moa, för, och det är väl det jag tror att hela grejen är, man får ju verkligen känslan av att när Moa går in bara 'Men nu får du lite välja' ja. Säger hon, Lisa bara 'Varför ska jag välja?' Varför landar det med? Hon bara 'Men för att du är ledsen' ja, men och det, och, det, det där Moa, resonemanget Moa... köper jag inte för fem öre, för det är ju, om båda tjejerna säger till Emil 'Vi vill sova med dig ja. själv' mm. Men då Moa ska ju leka verkligen... obrydd Moa leker ju obryd, Ja ja, men hon, men hon, hon är ju vill... superbrydd. Ja, det är det jag tror att hon är. Såklart. Men hon vill lasta över det på... Men du är ju ledsen. Men det, är, du, du ja, men, Sen, men det du... är för att hon tror. Mm. Det är det. Hon har väldigt svårt att se såklart det, det klarsynta som vi ser hemma i soffan. Det är att Emi vill ha båda två. Han vill ha kakan och äta den samtidigt. Ja. Han vill ha båda två. Så därför vill han inte göra ett val. För att han vill ha båda två. Han vill kunna välja och välja och vraka mellan båda. Han måste alltid göra ett val. Ja, Nej, men han vill, alltid, men är inte redo för det. Han vill inte göra ett val. Det är därför han gråter. Det är därför han försöker få dem att sova i samma rum. Exakt. Och därför vill ju Moa, men i Moas värld så är det så här... Nej han, får, han är en sån gullig fin kille så han får skuldkänslor gentemot Lisa ja, Nej det är inte det Han vet bara inte om han vill, fast det lutar ju grann åt att han ville vara med Moa där andra natten men det är ja, för att han var varit med Lisa kvällen innan Och så sa han ju att Moa var bäst på att hångla också, lite, lite synd om Lisa det, där, Ja exakt, det. ja nej, men, men Lisa blir jätteledsen, hon börjar gråta sen ja. Jag förstår inte. det här måste vara jätte, det här måste vara fucking jobbigt alltså ja, men jag tycker om det är någon som får gråta så är det ju Lisa. Till och med Moa hade gråtit hade jag också köpt det. Jag men fattar är det inte att översikta? Emil är den som sätter på sig offerkoftan Nej, men det är och, perfekt. Det och är gråter. Är det. Och hela gruppen ska komma och krama alltså så här, men det där Förstår du inte? Men det där är ju männens... Det där är ju männen som får brudar idag. För några år sedan i P.O. så skulle ju inte killar göra sådär. Och, men, och det var inte såhär, då man gjorde så, då var man ju en fjolla alltså, Nej, Men nu... det handlar inte om att han gråter, det är inte det jag menar Nej men att han sätter på sig, det, jag menar inte heller det, jag vet mm. att killar kan gråta Jag menar bara att, så här, att sätta på sig och bara, så kommer han säga jag är så snäll Det hade inte funkat för tio år sedan Nej men det är det också varit... att han skyller över, han bara De behandlar mig som att jag vore en leksak, jag har sagt till dem att jag inte vill sova med någon av dem, han ba, Nej, det har du inte Nej Fan, det har du, du inte! Vad synd att två snygga tjejer vill vara med dig. Ja. Vad är ni vill, vad ska vi göra? Men om du, om du Nej, jag tycker det var inte jävligt hade du velat sova med dem, då hade, du, då hade det här inte hänt Ja Men du vill ju det du Men han bara. vill inte visa sina kort som ja. du säger, fast han, till Moa tycker jag, han säger ju typ att han vill vara med henne Jo men han säger en sak till den ena, ja. en annan sak till den andra Det är det han håller men på med hela tiden Men är det lite fasoner av Moa och gå till Lisa men, 'men du är ju ledsen' Eller <laughs> är, är, är det lite grann att må skydda sig själv? Ja. Alltså för att hon inte heller vill erkänna att så här, jag är brydd, eller är det lite så såhär låtsas Tror du att hon verkligen bryr sig om Lisas känslor? Eller tror du att hon mm. Tror att hon skiter i det? Jag tror och att, bara säger så för att, att typ verkar snäll Jag tror att hon känner sig tvungen att bry sig om hennes känslor för, för att, att hon, att hon är, sitter att... i deras sovrum och gråter Ja Medan jag tror att hade hon fått sova med Emil och sen efterhand fått veta att hon var ledsen Hon hade inte, om hon hade fått sova med Emil hade hon inte sökt upp Lisa och bara så här. Är det okej okay att jag sover med Emil? och hade hon ja ah, men nu gör Emil bestämt bra, hejdå Exakt, och då, då är, men är det rimligt att hon... Jag tror jag kan tänka mig att Emil har sagt också till Moa bara, Men att Lisa hon blir så ledsen Så att om Moa då, om Lisa Exakt. ger godkännande, då kör Moa Exakt eh, Men är det rimligt att bara... Alltså för att för att Li Moa vet ju att oavsett om Lisa skulle kryssa ut ett ja, uh. så vet Moa ju att Alltså det är inte ett ja! Så som när Cherin säger på Pandora så bara, Ja, Mattias får hålla på med Victoria, exakt. och Mattias det, bara Det, inte det som... betyder inte ett ja, det, det är ett nej, jag det, det, inte Det är det jag menar, det är mm. det jag menar, alltså, det, det är så här även om Lisa sitter och gråter, och Moa kommer in och bara Lisa, ursäkta, jag säger att du gråter, får för jag knulla med Emil? Det alltså man vet ju att jag, du, ja, ja, du har sagt, du har spot, du har liksom format dina läppar, dina tänder och tunga och, och läppar och använt din luft så att det blir ett ja. Men alltså, inte en fucking känsla i din hjärna. Du menar inte det Menar det. det. Nej. Så att jag tror ju att Moa egentligen, det är inte översittar, det är fel, jag, ja. vad jag sa, men det är mer att hon vill klara. hon vill ju bara säga säg bara ja. Ja. Så att jag kan liksom, så att, så att jag, jag kan inte dum. Ja men också sen som jag kan gå och säga till Emil, Att du har sagt att det är jag, ja. Ja. Så, ja. Han, inte, så han, så han slipper sina skuldkänslor ja. för han Exakt inte kan han. ta ett beslut, ja. så att vi kan få, så jag kan få gå och lägga mig Vad hände? Eh, nej, han, han sov ju inte med någon av dem. Nej Tack gud. Det var ju stort av honom Nej jag tror att det var på riktigt Det var väl ändå liksom Jag tror det var gruppen som sa till dem att alltså, nu gör vi så här för att Emil är ledsen Ja just ja, Josef ja. ser gick och tröstade ja. honom och allting oh. <laughs> Nej men ja, för jag mig, alltså, var, Det var så jävla roligt, för sånt, mig, sånt där lever jag för alltså. För mig? Hade jag varit antingen Må eller Lisa, de har ju faktiskt ingen skuld i det här för fem öre utan den enda jag beskyller för varför den här situationen ens blev en situation är ju Emil Men för hur kan Hade du beskylla jag... han för att det är två tjejer som drägglar över honom? Det är väl ändå för Då kan han säga, jag vill inte sova med någon av er eller Han sa ju typ det Nej, han, nej, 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 typ vad han sa, nej, nej, nej Han sa ju inte klart och tydligt till dem båda mm. Hörni, jag vill inte sova med någon av er jag vill sova tjej, jag idag med Diego, det ett annat det perspektiv han faktiskt annat inte. Perspektiv. Nej men vänta, jag ja, ja. var inte klar med min. Ja. För mig som tjej, hade jag, hade jag velat sova med dig, men jag märker att du inte säger så här: Jo men det är klart att vi sover ihop, mm. då hade jag bara, bra tack, hejdå. Mm. ja. ja. Men, men jag, om vi tar ett annat perspektiv är ju också att, eh, tjejerna hade ju kunnat komma fram till att så. här: ah, okej okay, men båda vi vill vara med Emil, så ingen är med Emil. Fast, om det, fast vadå, varför ska de ta ett beslut åt honom? Girl, girl, de är ju girl, klara! Girl, girl, sister, sister. Nej men det, fast de har ju ingenting, de är ju fine med det! De är inte sura på varandra. Det här är vad jag menar, om jag har bestämt att jag vill vara med den killen, då har jag lagt bollen i hans, i hans, i hans mm. händer. Mm. Och hon har också lagt bollen i hans händer, då har han två bollar. Då, borde de då får du göra någonting av det! Eller så tar båda tillbaka sin boll och tittar på honom och säger såhär det här är rätt. Ja, Men då är det ju såklart alltid tjejer som ska styra ihop allt Nej jag säger bara att det allt. finns många lösningar på detta problem Nej, ja men det där är en jävla fegislösning som, jo eh, alltså jag hade spytt av att så här en kille inte kan bestämma sig och, och jag måste dra hela lasset Men ta, tror du att allt ta, hade blivit lastet. bättre om Emil bestämde sig? Ja, jag tror det hade blivit hundra gånger bättre om Emil hade sagt så här, Lisa, du, jag gillar ju dig, vi är partners, jag kommer sova med Moa idag Bara så att du vet? Ja det hade kanske varit bäst, för Moa hade då kanske blivit ledsen, men sen hade hon fått ett tydligt svar och kommit över det och kanske ändå sen såhär, ja ja men det är lugnt Ja, och sen kanske Lisa hade vaknat dagen efter och bara, ah det var inte så, för de har också såklart druckit alkohol så det är såklart, ja, också är superkänsligt ja, ja. Dagen efter, han hade legat sen, säg han hade legat då med Moa, dagen efter han hade han ändå gått tillbaka till Lisa och bara, men vi är ju par, och la la la, mm. och varit så, sån people som man försöker vara. Mm. Och då hade hon sett att alltså, okej okay, det här var inte så illa, han kommer inte att lämna mig nu för och så länge inte Lisa liksom har känslor för Emil så hade det där förmodligen varit okej okay. ja. Det är lite svårt för mig att veta om Lisa har känslor för honom eller om det är bara att hon är rädd för att liksom, ja, det är ja. ja, så jobbig liksom sida, spelmässigt, ska tappa min enda liksom partner, mm. trygghet här. Men hon säger också samtidigt att de inte har pratat så mycket, och det är väl det, ja Ja, men, och, och vill Emil verkligen inte göra någon ledsen eller sur Säg då jag kommer inte sova med någon av er mm. Eller Alice också Exakt, eller så här, Alice ja, du, jag är också Jag tänkte fan för att sova med Diego idag Man vet inte alltså göra det så stort med här. Nej. Fan ja, vi ska ha en sleepover med killarna Så som ja. Mattias och Kasper har Ja Gör det då Man ska inte heller underskatta känslan av att bli bortvald Nej gud. Att det gillar inte människor oavsett om man heter Moa eller Lisa Nej exakt, och det kände ju Moa Första kvällen, mm. och nu kände ju Lisa det andra kvällen Ja oh. Så att... Nej, det här ska bli jävligt intressant att följa Det här tycker jag, det här tycker jag är jätteroligt! För sen för övrigt så tycker jag, jag ska skicka en känga åt program eller pengar Jag tycker liksom när Fimpen går och säger såhär 'Make PH great again' så här jag gillar inte när folk, alltså när man säger sådana saker, för det ger bara mig en indikation på att du, in i, in i Pandoras, man ska inte gilla att gå in i Pandoras. Nej. Då har man ju förmodligen inte gjort någonting, alltså... För att det är men det Pandoras gillar, det är kom det... också för tidigt i år. Alltså, ja, men jag gillar inte, inte att säga oh, ”Make P.O. great, but... ja men fast alltså, det jag gillar det är när folk bara gör saker, som de, bara som, är. Som, ja, som de här tre tjejerna, två ja. äh, tjejerna och Emil. Jag tycker det är liksom roligt, för det, blir, det är vad som P PH great again. Mm. Men man behöver inte säga det, jag tycker bara jag, jag försöker, för, för, för liksom men det... Jag stör med på när man, för Fimpen har också varit med förut, och det är så här nu ska vi bara göra saker för att försöka göra det här programmet bra. Ah, ja men exakt. gör någonting Fimpen! Exakt. Fimpen, gör någonting! Mm. Säg inte vad, att så här, nu ska vi göra, utan gör det du vill, mm. så ska du se att det du gör, om du är galen och rolig mm. och intressant nog att titta på, så kommer mm. det här bli bra. Mm. Jag, jag tycker bara att när man säger sådär, make P.O. great igen, ja, det, det tar bort magin. Mm. Förstår du vad jag menar? Mm. Det blir liksom att så här. Det blir pocherat, det, det blir, blir krystat Exakt, är, är, så ni bara, är det, det här är bara fake för mig ja, eller? Och jag tycker också Fimpen är lite väl obrydd Men han gör ju ingenting Han går runt med liksom, jag, jag hade förväntat mer att han ska liksom såhär köra på liksom Ja, nej den enda som kör på är ju Diana och, Nej jag tycker många kör på och, Ja, men jag menar hon, alltså i, i själva spelmässigt så är det de två som kör på Sen så kör de andra på på ett annat sätt. Mm. Alltså alla kör ju på på olika sätt. Nu har ju Moa, jag, förra veckan sa jag att jag inte gillade att hon inte gjorde så mycket. Mm. Nu är Moa en av mina favoritdeltagare, hon ja. är helt otrolig. Ja, hon, är För att nu, hon kommer in och visar och gör faktiskt Paradise Hotel så som ja. det ska göras. Vilket är att hon är helt sig själv, hon, hon går in i kärleksdraman ja. istället. Och också, och, lite, och också lite spel, hon är, för det, var, det andra bråket som hände, också, mm. som vi inte har pratat om, är ju att Moa spelar ju med båda pakterna, hon spelar med Victoria, Moa spelar också med trion som vi kallar dem. Mm. Eh, och då berättar hon ju för Cherin att Chirin, att, eh, att Victoria vill stå med Mattias. Ja, det och då får vi ju fucking flippa. Ja, det har vi glömt att prata om. Ja och den flippen var jag ett, inte beredd på. Nej. För att, alltså man kan inte bli så arg. Tycker jag. Eller jag hade Nej, inte men hon kunnat... vet ju inte hur hon ska reagera Nej men det blir såhär, jag vet inte, eller reagerar hon så för att hon vill typ skrämma Nej iväg? men hon är full och hon blir bara stressad, du vet så här, paniken, du vet ah. så här, hon, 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 hon agerar på en situation som inte har hänt än. Exakt det, det är rädslan av att åka ut ah. jag tror tyvärr Serine åker ut Ja, ja, jag vill inte, jag, vill, jag tycker många tjejer är, jag vill inte att någon tjej ska åka ut ja, alla tjejer är jag faktiskt Jag tycker är men jag tror tyvärr att hon kommer åka ut, för mm. jag tror inte Victoria åker ut Jag tror Moa och Lisa och det dramat vill man ha kvar eh, Vad hette hon? Eh, Diana, möjligtvis Nej, nej hon, hon är Folk vågar nej. inte röra henne, för att nej, och, och Amanda. Här, Amanda vågar de inte heller mm. röra Nej, det ska bli jävligt intressant att följa. Ja, nej men det var, det var en bra vecka, men ja. det är bara det jag inte gillar när folk ska hålla på, och, och det är faktiskt bara Fimpen som gör det. det Det är nästan bara en deltagare som har varit med förut som, som, han, som är så Såhär, nej, nu ska vi vara kall, nu ska vi make P.O. great För ja. att första går man är med, då är man så upptagen till att försöka såhär, navigera ja. Man är så mycket i, I det. det Ja, um, ja. så att jag hoppas att um, om Fimpen hör mig genom rutan, sluta med det <laughs> ska... ja, men Nej det men, Casper gör ju inte heller så mycket väsen av Nej ja, syns inte ens Nej han syns Kasper inte är alls inte ens med. Diego syns inte heller någonting Nej. Alltså det är verkligen tjejerna som är tv just nu ja. med Emil och lite Mattias ja. That's it Det är typ det ja. Så att... Mattias är så jävla rolig också. Mm. Ja, men, ja, du är ju min, min typ kan man säga. Och sen säger han exakt där när man sitter och säger det. Men, nej, nu, när hon säger ja, då menar hon nej. Det är så jävla sant. Det är liksom första regeln. Men och det jag gillade också nu med Victoria när hon ska planera på att splitta ett par. Mm. Jag gillar att hon ändå går fram till Mattias ”Visst blir du inte sur?” så bara, ”Jag vet att du inte kommer kunna säga Jo, väl mig! Alltså hon mm. vet hur ja, han hon tänker, fattar. Det, är, det är smart. Det är skitsmart! skit smart. men visst hatar du inte Men jag äh. kommer inte hata bra! Det var det jag behövde, men, nu kör vi! Och det är det som är själva grejen, att det, det var också en grej som man var dålig på i början, man, man, fattar, eller man förstår inte att så här, ja men även om han gör ja men exakt, även om hon splittar dem, vad va ska, va ska Mattias göra? Nej, han kan inte göra någonting, Nej. han måste ju finna sig i den nya situationen. Ja, man måste och så länge man inte avskyr den här personen ja. så här är det ju liksom typ lugnt. Ja men speciellt ifall ni har hånglat och har liksom någon slags connection och grejer, Nu ja. är det verkligen fritt fram. Så då kommer Victoria klara sig förmodligen. Jag tror, hoppas det. för För det kyrin. de sa nu, det de planerar, mm. är ju att de ska liksom, vad heter det? Rotera. Rotera Så att typ Moa ska ställa sig bakom Mattias så att det kommer bli att... Ja de kommer han... försöka på den ja. ja att han behöver välja mellan, men frågan är ifall Moa verkligen yeah. gör det Eller ifall hon går till fimpen som ja, hon men då ska stå ändå... med Ja men då kommer någon, om de köper den strategin kommer någon vara där Och jag hoppas verkligen att han väljer Victoria då jag hoppas också det Fan vad kul om han gör det, då är han en riktig jävla fucking king Ja, jag hoppas också det, jag vill ha kvar henne ja. Jag vill faktiskt inte att någon av tjejerna ska åka ut, men just nu Men jag, jag vill inte heller det, jag bara TROR att Shirin Ja exakt, om också för att alla de Också höjde ett öga när hon blev så När hon, hon blev arg. så lack, ja. Ja, ja exakt Tror att allt sånt där ligger ju lite på kontot Ja, tyvärr gör det ju det men vi får se Nej alltså jag hade, jag hade kanske inte sett Shirin åka ut, och jag hade heller kanske sett kanske Amanda eller Diana faktiskt. Men jag vet inte. Jag, jag, tror, inte, jag tror att de två har för bra position där inne Ja, jag tror också det. Jag tror folk är rädda för dem där inne, ja. så att de vågar liksom inte gå på ja. dem. Och så killarna är... är också för rädda för att liksom göra dem de. Alltså därför därför killarna inte gör någonting heller för de låter Nej, bara dem styra kill, kill, killarna, killarna blir ju buttfucked. Ja. 100% De är ju så jävligt Jag hoppas att nästa vecka, mm. för det första att Victoria är kvar Men för det andra så hoppas jag verkligen att det kommer in en snygg snygg kille Med bautaballe, med bautaballe <laughs> Och att, att, tjej, att tjejerna verkligen Får såhär, aha vänta lite, för då vill jag se om killar ens kan göra någonting Jag vill ha en tidig uppsplittring av pakten Diana, Shirin och Amanda Jag, jag vill med. inte att de, jag vill inte se, jag vill inte det Nej, jag, jag vill inte se heller. en tid, jag vill se produktionen ställa dem emot varandra med flit Jag med Gör det så uppenbart så det bara går Jag skiter i det, det bara vi får se det Och klipp bort när de klagar på det, för det fattar man ju att de gör Vi <här> ja. klipper mot oss! Klipp bort <här> uh. Hörni, stort tack för att ni har lyssnat, jag orkar inte köra och Nej, vi har, vi har pratat så himla länge 50 minuter, ja. vi får ta det i nästa avsnitt Puss och kram, Puss och kram. ha det bra, då.